Vad ska vi säga om tiden vi lever i? Vi kan börja med att säga god eftermiddag internet. En sak idag ska naturligtvis handla om det som alla pratar om, att Handelns Utredningsinstitut nu har utsett årets julklapp och det blev mobillådan. Det är alltså en låda som du ska stoppa ner mobiltelefonen i för att, som den här kvinnan som eh, presenterade det ifrån HUI, hon sa, eh, för att vi ska vara skärmfria. Eh, Låt oss försöka packa upp det här lite grann. Vi kan börja med um tidslinjalen troet troet så här. Tro, tro, ett, som han skrev det så bra som han så ofta gör. Människa 1.0, det var den talande människan. Det var då vi upptäckte att vi kunde, att vi kunde liksom utbyta erfarenheter och kunskaper genom att prata med varandra. Människa 2.0, det var den skrivande människan. Det var när vi kunde spara den här kunskapen från generation till generation. Den kunde färdas ifrån kontinent till kontinent i böcker och brev och så vidare. Fantastiskt! Människa 3.0 det var den uppkopplade människan, det var när all den här kommunikationen och allt bevarandet av kunskaper och erfarenheter och färdigheter omedelbart var tillgängligt för alla, bara vi hade en internetuppkoppling. Vilket snart hela världen har. Fantastiskt. Människa 4.0, det blev inte människa 4.0 utan det blev människa 0.4 istället, som troligt säger vem fan kunde se det här komma? då backar vi tillbaka och så tar vi den här fantastiska prylen och så stoppar vi ner den i en låda och stänger av den. Inte nog med att vi då tackar nej till allt det som, allt det som de, de tidigare evolutionära stegen har gett oss tillgång till utan vi tackar också nej till det fjärde steget som egentligen är, för att låna Wikipedias vision “Imagine a world in which every single human being can freely share in the sum of all knowledge. That’s our commitment”. Alltså den här prylen som hela tiden och ibland, ens utan någon som helst friktion bara genom och samla vårt data, kunde hjälpa till och, och bygga den här kunskapsbasen och erfarenhetsbasen. Men där vi också kunde liksom i realtid plocka upp den här och knappa in och, och nästa steg, ja det vet ni ju, brain-to-computer-interface och så vidare. Men nu ska vi ställa stoppa ner det här i en låda. Henrik Pallin skrev en post, väldigt klok, där han pratade om hur det här stigmatiserar alla de som inte är som du och jag. De som är lite extroverta och de som kanske har enkelt för tekniken. Det som jag ofta har sagt när vi, har mobil, när vi pratar om mobilförbud i skolan, att det enda vi gör med det det är att vi ser till att de som har problem att hantera den här nära interaktionen med tekniken och därmed har problem att dra den fulla nyttan av det, istället blir av med den möjligheten. Alltså vi vi skapar inte de situationer där vi kan lära oss att umgås med tekniken på ett sunt och naturligt sätt, där, där den är inbäddad i vårt liv på det viset som den bevisligen fysiskt är. Utan vi ska istället liksom stänga av och, och kapsla bort. Och här någonstans är det kanske viktigt att säga att det här är ju inte HUIs fel. Alltså, det är ju inte de som har hittat på det här egentligen, utan vad de gör det är ju att de känner av tidsandan. Och det här har vi ju byggt upp under lång tid det här nu med, med diskussioner om skärmtid och diskussioner om mobilförbud i skolan och diskussioner om time well spent och så vidare. Där vi helt har glömt bort att det fortfarande är ett redskap som vi människor har att hantera. Det är inte klokt, på riktigt, att vi tycker att vi ska liksom ur något slags privilegierat perspektiv. Oh, just det, SVT, deras kommentar till detta det är att Anders Hansen förstår i en minut i en sån här, eh, i en sån här typisk kickvideo Eh, för han står och pratar om hur eh, det, det hela börjar med att en miljon svenskar går på antidepressiva medel. Hur nio av tio, nej, en av nio vuxna är så deprimerad och så, så har det så svårt idag att de behöver ta antidepressiva mediciner. och Så gör han en koppling därifrån till mobilen. Och det är alltid så ja men jag gillar digitalisering lite grann så såhär, men jag tycker om digitaliseringen har blivit lite grann den nya inte-rasist-men. Alltså allting som han säger låter så självklart för den som sitter i en privilegierad, privilegierad situation. Den som, den som har makten, den som har det enkelt idag. Den som har liksom knäckt koden på hur, hur vardagen ska fungera. När han säger till exempel att jag menar, jag håller med honom om att vi behöver röra mer på oss men det kan vi göra med hjälp av mobilen. Jag håller med honom om att vi behöver äta bättre men det finns inget bättre sätt att hitta recept eller shoppa bra mat närproducerat än via mobilen. Jag håller med honom om att vi behöver fler riktiga möten men det riktiga mötet kan ju ske i mobilen också. Det kan ju ske i den här digitala kontexten. Det är klart att det finns saker i den fysiska världen som vi inte enkelt, än så länge, kan emulera i den digitala världen. Känslan av skäggstubb, eller den här nära ögonkontakten. Men det betyder ju inte att det är det riktiga sättet att umgås på. Det betyder bara att det är ett sätt att umgås på, som kanske inte funkar lika bra för alla, Anders Hansen. Du borde fan tänka på det här. För du gör skada idag och HOI gör skada när de tycker att vi ska stoppa ner den här mobiltelefonen i en låda istället för att lära oss använda den. Och det här är deppet. Det är en, det är en rörelse som började långt innan HOI fick för sig att det här skulle vara årets julklapp. Och På något sätt så behöver vi liksom paddla tillbaka det här snart. Och Jag ska göra vad jag kan genom att fortsätta ge goda exempel här i, i En sak idag. Imorgon till exempel så ska jag prata om det fantastiska att vi har fått vår första Wikipedia-uppdatering uppifrån rymden. astro Christina har varit inne och redigerat den Wikipedia-sidan. Häng på, kolla En sak idag imorgon så ska ni få hopp om livet. Och så glömmer vi den där jävla mobillådan så snart vi bara kan.